kan tänka att det är en uppoffring att vilja ge och avstå från något som man själv vill för någon annan. Men i själva verket så blir man en människa som är mer tillfreds med livet. Därför kärlek har alltid glädje som eftersmak. Och jag tror att jag vet varför. Därför att all kärlek ursprungligen kommer ifrån Gud. Och Gud, kärlek och glädje hör verkligen ihop. Och det är någonting man får öva sig på under ett äktenskap tillsammans. Och därför undrar jag om det finns någonting större, någonting vackrare än det som ni ska göra nu, alldeles strax. Inför Gud och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Anton, vill du ta emot Sandra Paulina Nyberg som din hustru och älska henne i lust och nöd? Ja. Still fall.
inside I'm falling, still falling for you. Time has come, every song.